Hej och välkomna till Bombardier Arena i Västerås. Det är dags för Flicken 01-finalen i Irstablixten. Denna final kommer att spelas mellan Kära HF och RP Linköping. RP som nu presenteras. Spelare har fått vinka lite till sina fans. Det är snart dags för matchstart. Det finns väl lite tid att få igång lite målvakter och lite skottarmar innan det är dags att dra igång detta. Ja, domarna är på det direkt. Kära kommer spela i sina gula tröjor och RP i vit. Kommer man lite överens om matchboll och lottar. Får se vilka som får börja med boll. Det här är som spiken säger i bakgrunden. Sista matchen i årets Irstablixten. Vi har haft ett digert finalpass med mycket trevlig handboll hela eftermiddagen. Och nu är det då alltså sagt för sista matchen när den närmar sig kväll här. Kära startar med bollen, drar igång direkt. Ja. En lång växel. Snyggt. Ja, det var, om det var dagens snabbaste mål, 8 sekunder. Ja, Ella Larsson hittade rätt från högerstruten. Kära spelar ett offensivt försvar. 3-2-1. Kommer ställa lite krav på både passningskvalitet och individuell teknik hos RP. Försöker även dem från högerstruten i första anfallet. RP själva spelar ett mer defensivare försvarsspel. Försöker spelningar vara täta. Kärra rullar på. Fina fötter i RP-försvaret. Ja. Ja, bra. Bra försvar samlat. RP har lite mera längd generellt i laget än vad Kärra har. Se vilken, om det finns någon form av kollektiv tanke i RP sätt att bemöta det här offensiva försvaret. Eller om man tänker känna på den lite en och en. Bra försvar. Ja. Så jag försöker ställa om lite grann. Bygger upp anfallet istället. Fint skott utifrån där av Chanté Mbongo. Oj, trycker hon sig verkligen igenom. Rebecca Gustafsson i RP. Vill inte vara sämre hon. Skott i steget där, nummer 18, Matilda Antonsson Hjälmedala. Ja, väl placerat. Oj. Den var väldigt nära att gå in. Ja, det får man säga. Lina Karell gör ett starkt genombrott men har inte riktigt marginalerna på sin sida, det kan man väl lugnt säga.
Ella Larsson gör sitt andra mål efter en blivit inväxlad i en så kallad polsk växel. Ja, hon har ett snabbt tillslag där i sitt skott. Det är svårt för målvakten att hinna reagera. Inledningsvis känns det som att Kärra är lite mer förnuliga, men hans RP spelar lite mer med kraft kanske. Mm. Bra lång passning. Det var bra i fötterna i Kärra försvaret. Ja, verkligen. Ja, hinner verkligen säkra upp det. Ja, de är snabba. Karel försöker igen. Ja, jättebra försvar av Kärra. De är intensiva i fötterna och jobbar för varandra. Byter man rören lite, kommer igen. Ja, bibehåller trycket bra. Oj, det har varit studsat bollen lite fel. Ja. RP försöker ställa om. Ja, här har chansen. Bra isättning. Bra räddning också. Nej. Ja, det var helt riktigt där. Målvakten hade faktiskt fingrarna på den. Så ja. Det var en fin räddning av Emily. I Kärra målet. Kantövergång på RP. Lång fin passning. Bra igen. Bra täck. Ja, den har man nog. Jajamän, den snor hon. Nummer 22, Jennifer Johansson. Ja, vad nära att RP tog tillbaka den bollen. Fint spelat. Ja, absolut. Kenti gör sitt andra mål. Fina passningar i den omställningen. Mm. Ja, Kärra har öppnat riktigt bra här i finalen. RP blir tyvärr av med bollen igen. Mm. Ny omställning från Kärra. Ja, nu gäller det för RP att verkligen springa hem. Bra spelat. Ja, nu kommer RPs målvakt ut fint också och pressar skytten lite grann. Oj, det glider hon rakt igenom. Vilken luring. Hon såg inte så intresserad ut av att gå på mål. Emma Johansson från växlar början. Från noll till bara rinna rakt igenom Kärras försvar. Ja. Kärras spelarna hamnade lite i tron att någon annan hade lite koll på henne. Kanske var precis vad de behövde för att komma in i detta. Kärra har full koll på tillställningen i så här långt. Ja. Fin rullat ut på kanten. Bra pressat också av ettan där. Mm. Kärden. Ställer RP om. Kärra kommer hem bra. Tyvärr blir man av med bollen återigen. Felpassning. Är man hemma bra i? Oj. Ja, lite slarvigt. Jättefint spelat. Ja, räddning av Emily Lenze i Kärra målet. Ja, det får man säga. Fint samarbete mellan vänster 9 och mitt 6 i RP också. Och nu kommer ett nytt. Ja, det. Tyvärr kastar man bort den där, men försvarsspelet läste man det bra som etta. Mm. Pressar in det så att Emma Johansson inte fick någon yta att gå på där utsida 2. Ja. Försöker igen. Snabbt avslut. Lite frustrerat nästan. Ja. Mm.
Kärra. Inlöp. Oh, vilken räddning. Klara och Anders tar den bollen. Ja. Det var viktigt att vara med i matchen här. Inte tappa iväg Kärra för långt. Verkligen. Fint spelat också av Kärra såklart. Ja. Fritt läge mitt i banan. Då har man... Ja, då har man lyckats. Ja, ja. Det går inte att göra det så mycket bättre. Nej. Ja, ska vi se om Erpe kan få till sitt upp. Fint samarbete med Mittsex igen. En liten... Var det gult kort eller var det? Nej, det har varit ett gult kort. Ja. Ja. Kanske Emma Lodin. Samarbete med Emma Karlsson där inne på linjen. Ska Emma Johansson försöka förvalta straffen och ta RP något närmare. Det är en alldeles utmärkt. Det var säkert. Ja, vi har fått sett prov på bra målvaktsspel i båda lagen också. Nya växlar. Fint skott. Bra tryck i det skottet av Matilda Antonsson Jämdala. Hon är inte lika lång som sin kantkollega, men hon skjuter bra. Ja. Ja, försöker man få lite rörelse med växlar även i RP. Bra samlat försvar. Hittar ingen riktig fart i anfallsspelet RP. Kärra, nej. Det var lite svåra lägen. Kärra rullar på. Bra försvarsspel. Säkrar man upp det bra i mitten. Försöker man trycka lite. Ja, ska vi kommer se. Kommer med fin fart. Bra försvarsspel av Shanti. Ja, bra försvar och bra hemlöp. Nu kommer en övergång från RP. Bra räddning igen av Emily. Ja, kamp om returen där. Så. Men om vi har lyckats hitta lite hål så är han där och stänger igen. Det blir tufft det här för RP. Nya polska växlar. Mm. Utan inlöp den här gången. Försök till genombrott. Ja, åka trampa på linjen. RP är fullsamma i sitt lite defensivare försvar. Oj, bra täck. Mycket bra dubbelblock. Det var svårt att hitta farten RP. Kärra hinner flytta med och vara på plats hela tiden. Försöker man lite rörelse här då? Ja, precis. Jag tror att det är väl kanske just det RP behöver. Rörelse utan boll innan de går på avtryck. Oj. Oj! Ja, den där var i mål. Ja, tungt skott kan vi säga från nummer 4 i RP. Rebecka Gustafsson. Det blir svårt att vinna på sådana, men det är viktigt att få några enkla så att de får hänga med i matchen. Ja. Fint rullat här. Ja, de följer lite av fötter bra. De har ganska bra, eller de har bra bolltempo i anfallen, Kärra, tycker jag. De har mycket kollektivt och får röra sig på många spelare samtidigt. Kärra bygger upp anfallet igen. Kanten löper på gång, eller? Nej, hon kvar sig ut igen. Starkt genombrott. Oj, nytt straffkast. Ja, vilken räddning också. Man kan inte belasta målvakterna för de målen som har kommit än, utan de tar det de ska lite till. Absolut. Bara de bra lägena som går in. Fint straff. Mbungo gör sitt tredje mål. Kärras sjunde. Mål genom nummer 10. Charité Mbungo.
bra rörelse. Försöker man hitta mitt sex igen. Ja. Emma gör sitt andra mål. Ja, snabbt frikast där som kära inte han organiseras riktigt på. Börjar det bli matcha detta lagom till pausen. Mm. Se om hon kan få chansen att få väl ett anfall till där. Så hon kan stänga detta och bara ha ett mål upp sen. Ja, räddning igen. Och där kommer returen. Oj, den också. Vilken dubbelräddning. Ska hon få en tredje på sig? Ja, ja, det löser de. Fina räddningar av Klara och Landers i RP-målet. Ja, verkligen. Nya växlar med inlöp. Ja, då får de chansen att ta sig ännu närmare lagom till pausen och snacka ihop sig lite sen för den andra halvleken. Absolut. Man klockan tickar lite här. Dumt att ge kära chansen att utöka ledningen. Mm. Nu är det lite väl passivt kanske. Kommer man bakom centern. Bra räddning. Bra räddning där igen. Får man chansen på frikast sista som händer i den första halvleken. Mm. Ska vi se. Det är Rebecka Gustafsson som ska göra ett försök. Ja. Mm. Det är helt oövert. 7-5 till kärra i paus. Man tog kommandot direkt. 8 sekunder tog det, så ja, var man i ledningen. Verkligen. Rivstartade ordentligt den här finalen. Har spelat med bra tempo i anfallen, kärra tycker jag. Och fina fötter bakåt. Vad ska RP hitta på för att knapra in de här två bollarna? Ja, får se om de kan få lite mer rörelse i sina anfall kanske. Har ju haft väldigt bra målvaktsspel framförallt i första RP kan vi väl säga. Måste man säga. Kanske kunna nyttja det till lite kontringar också. De har inte riktigt lyckats ställa om från det heller, utan hon har mer hållit dem kvar i matchen snarare än att ha tagit dem närmare än så länge. Ja. RP klev direkt undan. De har väl mest att prata om. Kärra står kvar, ser ganska nöjd ut. Ja. Men självklart även de pratar lite taktik. Snart är det väl dags för att dra igång den andra. Och Ishtablixtens sista halvlek för den här. För i år, ja. Den för i år. Vart fullt fart här i dagarna 3. Mycket och många och duktiga härliga hangarsomdomar som har spenderat tid i alla våra hallar här i Västerås. Absolut. Ja, om vi ska få en spännande final här så kanske vi kan få en reducering från RP. Så blir det lite nerver detta också. Mm. Byter man lite uppställning i försvar. Fint genombrott och en ny bra räddning. Målvakten har någon bör ha haft en stor del i att de här lagen tagit sig till final som de spelar i denna final. Absolut. Bra täck där. Och hon kommer åt den. Får man en ny chans så får man härmare. Fin start där, men det är trångt i mitten. Ja. Vi hittar inte riktigt vägen runt Kärras höga försvarsspelare.
Nu är lite rörelse, en rundgång. Där kommer hon runt fint. Ja, jättebra spelat. Och igen en god räddning av Emery i målet. Ja, det är målvakternas match det här kan man väl säga. Fräsande skott i stolpen. Tror att hon är på den nästan, va? Till växel. Från lite nytt tryck här och ett nytt, fint inspel. Hinner försvararna samla sig bakom. Säkrar man bra. Ja, trycker den igen. Matilda fortsätter med sin vänsterslägga från höger nio. Hittade RP rätt förra gången. Kanske hittat någon liten metodik för att ta sig till lite lägen här. Ja. Jag vill låta bollen gå. Ja, bra. Bra försvarsspel. Så ställer kära om. Ta chansen och lugna ner lite. Jag hoppas att RP jobbar vidare samma rörelse som de skapade innan länge på nyss. Mm. Annars så kan de kära snart ha avgjort den här matchen. Bra försvar. Felaktig spärr ser det ut som att man har låst för. Försöker man komma med lite fart. Ja. Samlat kära försvar. Tre förspelare på Emma i läget när hon avslutar. Kantinlöp nu från RP. Provar man det istället. Ja. Det finns lite yta att gå på där borta. Bra försvar igen. Bungo säkrar upp den ytan bra. Stark där i mitten. Försöker man igen med lite rörelse och får en yta. Kadell gör sitt andra. Viktigt att de hänger med. Nu är det fortfarande bara två mål. Ja. Jag växlar. Tack på vänster nio. Oj den satt den en skulle upp i krysset där. Ja. Ida Hesselbäck. Till ett fint avstämskott upp i krysset där. Ja, riktigt läckert. Om de kan fortsätta på något kollektivt spel här RP och få lite mer rörelse. Köker inte in till linjen men det går lite långsamt där. Det blir lite mycket folk runt omkring. Ja, det är riktigt trångt där i mitten. Fint rullat. Ja. Nytt mål av Ida Hesselbäck. Ja, väl placerat. Den som kärra har lite mer fart och lite mer tryck i sitt anfallsspel. Absolut. Oj. Smäller det rejält från 9 meter åt båda hållen här. Ja, det får man säga. Lina Ingestig klipper till ribba in. Ser till att RP fortfarande håller sig kvar i matchen. Ja. Fortsätt lite växelspel. Fint ut på kanterna. Riktigt snabbt ute och offensiv på alla lägen från 6 meter klara. Ja. Mm.
kommer ganska ofta halvt förbi Emma där, men hon har ingen riktig plats för det. Man skapar inte riktigt utrymmet runt omkring heller. Nej, precis. Ja, fin prestation med mycket bra försvarsspel och hinna dit. Väldigt bra. En kort sekund hade man ett litet övertag i situationen, men hon var snabbt på plats nummer 13. Erika Olofsson och... Ja, igen är hon där och säkrar upp. Ja, de är väldigt följsamma och hjälper varandra i Kärras försvar. Gör det svårt för RP-tjejerna att komma till de här riktigt rena lägena. Söker man lite samarbete med mittsex. Får lite snurr på det. Nu kommer snart avlåsningen för passivt. Ja, hon har inte släppt in mycket bollar och då är det svårt från det avståndet. Ja. Bra försvarsspel av Kärra. Det är andra halvlekens matchvinnare för Kärra här i det här Hesselbäck och sitt tredje mål. Hittar förbi Klara där. Kanske ett något sämre läge än de andra hon har plockat, men bra fart med sig in. Oj, fint. Oh, det är fint. Ja, nummer 14 vill man ta. Tannerby. Gör sitt första efter en bra tempoväxling i den finten. Ettan var inte alls med där. Coachen i RP manar verkligen på sina tjejer. Oh, det är ett bra avslut. Ella Larsson smäller in bollen i bort krysset. Och är återigen samlat i mitten. Kärra gör mål lite över hela banan. Ja. Svårt att stoppa alla positioner. Igen fint genombrott på kanten. Av nummer 25, Klara Lind. Det är väl det som är metodiken här kanske, att sprida målskyttet lite. Absolut. Och just att få lite mer bredd i sina anfall för RP och inte försöka med alla attacker i mitten. Nu skulle man behöva stänga till lite bakåt också. Fint upprullat igen med en växel. Ja, han är klar där. Så man kan få kontra lite då. Mm. Ja, det kan vara en intressant uppställning med lite... kraft på båda ytterni och skytten i mitten. Och kanske man kan locka bort den där centern. Lite platsbyte. Ja, det är samlat runt alltså. Bra försvarsspel. Man löser precis vart de vill ha trycket. Bra spelat igen. Den är för Johansson. En fin, snabb omställning. Kärra är lite rappare, lite snabbare. Det verkar bli avgörande här. Det känns lite så. Även om Nina Kardell inte ger upp detta. Hon tänker se till att RP ska ha en chans hela vägen in. Fint toppskott. Ja, känslan är väl att RP får slita lite mer för sina mål än vad Kärra har gjort. Bra försvarsspel. Bra rulle igen. Ja, en taskig passning där ut. Kanske de kan kontra. Och, ja, hade de lite tur. Kommer Karel igen med ett fint hopp. Returen då. Ja. Det svänger här nu. Snaprat in lite här, RP. Bara två mål efter. Fiskar upp returen. Det är lite annan fart i de omställningarna nu. Man känner att man kanske måste med så lite tid kvar. Ja. Viktigt försvar för RP. Och de kommer åt den. Ja. Man får svikast i Kärra där. Nära för RP som har lite vittring.
Jordan. Ja, det var nog helt riktigt. Korrekt. Ja, RP känns ändå som de har en liten chans här nu. Kärda har inte riktigt lyckats i sitt passningsspel. Där är det täck. Ja, de är duktiga på kanterna. Ella gör sitt fjärde mål. Får upp och ut den där armen. Det är långt för att Klara ska orka komma åt den. Har ett bra läge, men smet strax utanför stolpen så är Rebecka Gustafsson. De har kommit till klart bättre lägen när de ställer om snabbt än vad de lyckats med i sitt uppställda anfallsspel. Så ja. Från där finns det en liten chans här ändå med 3 minuter kvar att gasa på och chansa lite grann. Det gör det. Kärra har inte bråttom. Spelar lugnt. Bra täck där. De kommer inte riktigt åt bollarna. Och försvar igen. Och så får de loss bollen. Fint avslut. Jennifer Johansson. Ja. Det var nog spiken i kistan. Kärra tar nog hem detta. Det är bara 2 minuter kvar. Det skiljer 4 bollar. Kanske en utvisning på den då. Kan hjälpa detta. Ja, de får en straff. Emma Karlsson jobbar till sin straff där. Tiden tickar på. Stolpe ut. Och då vinner Kärra detta. Kan jag nästan lova. Ja, utan att vara allt för våga. Ja. Jag säga, men... Nej, RP kanske skulle behöva... upp och jaga lite mer boll här nu. De måste ha snabba mål om de ska ha chansen. De har gett sig själva chansen i andra halvlek. Mm. Lite mer fart här mot slutet. Man har inte riktigt haft marginalerna på sin sida. Och Kärra har använt sin speed till att verkligen rulla upp det gång på gång. Ja, bra försvar. Ja, ja, de får i alla fall snygga till siffrorna lite. Oj, bra hemlöp. Oj. Det var ju inget fult, men hon var nog med innanför där, tror jag, när skottet kom. Det... Just det, målvaktsbyte var det. Det var Elin Söderström som fick hoppa in och rädda där. Kul att få chansen på slutet och få in och rädda. Oj! Snyggt! Jämtfota upphopp. Ja, det är inte så ofta man ser faktiskt. Bra höjd på det hoppet. Det var det. Bra, bra tryck i skottet också. Och målvakten var med i anfallsspelet. Såg vi även inom match innan här. Ja. Den matchen hann målvakten både ta 1 eller 2 lägen. Fick göra ett mål till sist. Absolut. Kul att det inte bara är att de ska vara med och skjuta utan de spelar runt fint här. Ja. Jennifer Johansson är 23 i den andra halvleken. Det matchvinnare är i andra. Ihop med Ida Hesselbäck. 6 mål i andra halvlek. De 2 tillsammans. Ja. Nu är det bara sekunder kvar. Nytt mål på kanten. Siffrorna lite, men Kärra. Kärra vann ju fullt rättvist. Spelar väldigt bra här. Liten styrka ändå i RP. Alla utom en gör mål. Bra spridning på målskyttet. Det kanske inte spelet riktigt såg så ut från start. Men... jag tycker ändå att 3 bollar, det var väl kanske mycket tack vare Klara och Anders målvaktsspel en period där, men man har ändå chansen under några sekvenser i andra halvlek. Visst är det så. Men Kärra är välförtjänta vinnare. Här på utespelarna är väl ganska säkra på att det blir deras målvakt. De har redan varit där och klappat henne lite som att det bara går fram. Ja. Var väl kanske mycket duktig idag. Kanske planens bästa spelare. Båda målvakterna, som du sa tidigt i matchen, det blir nog målvakternas match. Vad var det?
Så ska pokalen delas ut och så småningom medaljerna. Glada vinnare. Och inte helt tokdeppiga förlorare heller. Jag tror att de ändå känner sig ganska nöjda med att ha tagit sig till final här. Även om det aldrig är roligt att förlora. Nej, det är klart att det inte är det. Men det är två riktigt bra lag. Där Käras bredd och tempo tycker jag var avgörande. Ja, två spelare som inte har ett... En markering i målprotokollet gör 6 mål i andra. Då är det svårt att efter en paus bara stänga till något som man inte visste om. Så att det är farliga på hela banan och avgjorde detta verkligen. Då får vi tacka för Ischiablixten den här gången. Det här är alltså sista finalen och välkomna igen nästa år. Ja. Tack så mycket.